Sista. 3 sidor i en rektangel är tillsammans 420 meter. Bestäm rektangelns största möjliga area. Så har jag, här är det x. Jag ska inte ha den där. Jag tänker på en annan färg. Här är det x och det här är x också. Och det måste vara här är 420 minus 2x. För att area på den här, area, är lika med x multiplicerar med 420 minus 2x. Okej, den här är andra grads funktion. Har du grafräknare, du kan också rita den. Den kommer att se ut så här. Så, någonstans här, den vi ska leta efter area. Okej, hur man gör det? Och först och främst, du ska bara leta efter de nollställena, 420 minus 2x är lika med 0. Och då tar vi x är lika med 0, x1. Och sen har vi 420, så där är 2x är lika med 0. Och där har vi båda led med 2x. Så har vi 420 är lika med 2x. Dividerar vi med 2 så har vi x är lika med 210. Okej? Så det betyder att där är 0, 0. Och här är 210 och sen 0 betyder det. Och i mitten är det den som vi kallas för symmetrilinje. Senare kommer du lära om det. Jag vet inte varför det ingår i den här nu. Men om vi kallar den symmetrilinjen hälften, alltså 210 dividerat med 2, så får vi 105. Så när x är 105, då hittar vi den högsta arean. Så har vi area är lika med 105 multiplicerar med 420 multiplicerar med 2 multiplicerar med 105. Då har vi 105 multiplicerar med 420. 420 subtraherar med 210. Då får vi 105 multiplicerar med 210. Då ska vara 105 multiplicerar med 210. Det ska vara 222 050 meter, kvadratmeter är det. Därför det här är meter.